Omklädningsrum, framtida crossfit-rum. Kardioavdelning. Stretchrum. Totalbänk. Magbänk. Magmaskin. Sissy-skott. Baksida lår, hävarm. Rod med bröstplatta. Axelpress. Bröstpress. Sittande radpress. Sittande rod. Smittmaskin. T-bar-rod. Benpress. Benpress hävarm. Donkey race. Skottmaskin. Hackliftmaskin. Ställningar, stativ, knäböj, rack. Bänkpress, rack. Biceps, triceps, kombi. Shrugs, midjerotator. Underarmsmaskin. Benlyftställning. Magställning. Smittmaskin. Decline-bänkar, multibänkar. Hantlar upp till 1-80 här. Hantlar 1-40 här. Kettlebells. EZ-stänger. Lady-stänger. Tävlingsstänger. Hammarstänger. På biceps. Hammarstänger på triceps. Camber bars. Krökt bänkpressstång med motvikt. Tävlingsstång. Justerbara ställningar. Kinstips med motvikt. Biceps, hävarmsmaskin, triceps, hävarmare. Skottbänk. Vanliga bänkar. EZ-stativ. Bord uppifrån. Platsdrag, hävarm. Kryssdrag, kinsträck, dipsträck. Badpress. Liggande lår. Biceps, triceps, kombi. Stående enbensvad. Stående enbens lårkurv. Bröstpress. Sittande roll nerifrån. Bröstpressmaskin. Baksida. Axel. Bröstflies. Reverse hypers. 7-station. Biceps, triceps. Kombi-hiss. Platsdrag. Roddar. Kryssdrag. Bäckdäck. Ab roll-up. Insida, utsida lår. Stående skottkullbräda. Betygsmaskin. Benspark. Pullovermaskin. Sittande vadpress 45 grader. Axelsidlyft. Justerbar ryggresare. Korsrygg, magmaskin, kombi.